Så har vi förflyttat oss till Vålådalen. Här är ett gäng IFK-are som ska ut på fjällvandring en vecka. Här är man redo för att ge sig ut på den första etappen från Vålådalen upp till Vålåstugan. Man kommer att gå etapper på första dagen var det 18 km, andra 22, sedan 20, 17, 14, 27 och den längsta etappen på 30 km och sista biten in till Vålådalen igen bara 13 km. Det är Anders Järrud, Hasse Dahlstedt, i bakgrunden Janne Svaling, Ragnar Andersson, filmaren själv Lasse Dahlstedt. Är det då Vålån. Som blir den första lilla pausen för att ta lite dricka. Det klara, fina vattnet. Är det Torbjörn Winkvist som hoppar på stenarna? Jaha, vart ska man ta vägen nu då? Finns det någon bra sten att kliva på så att man inte blir för blöt? Så var Anders Järrud över. Det gäller att ta fram ett par torra strumpor och torka sig väl om fötterna så att man inte åker på skavsår. Fothygien är väldigt betydelsefull. Och här är det storkkök som kommer väl till pass och blåbärshoppa. Och ett fint mellanmål uppe på fjället. Och dricka, det kunde man ju ta direkt ur bäcken eller älven som man passerade. Här är det Hasse som kokar sin blåbärssoppa. Och Lagga, han vill passa på att värma sig lite på en liten brasa. Han gör precis som indianerna, göra en liten brasa och sitta ovanpå. Däremot vet man göra stor eld sitta långt ifrån. Det var skönt att få svalka av sig. Men det var inte så lätt alla gånger för botten var ganska så stenig på många håll. De här små fjäll. Sjöarna och kärnarna. Och här passerar en same. Här syns det att det är en man som är van att gå i fjällen. Ja, första etappen var ju från Vålådalen upp till Vålåstugan och andra dagen så gick vi då till Helax. Oftast var det så att vi gick under de här 2-3 milen per dag och sen var det träning på eftermiddagen, kvällen när vi kom fram och hade ätit. Här har vi passerat tredje dagens etapp, Sylarna,
och åker rutschkanan ner för fjället. Där är du på väg ner till Neddalen via Ekordörren. Det var Lasse Dahlstedt. En hel del snö i fjällen. Fast det är en bra bit in i juli. Och en hel del renar fick vi också se. Vi höll skapligt tempo. Många etapper höll vi faktiskt 10 minuter per kilometer. Så var det dags då att passera riksgränsen. Anders Gärdryd och Tobbe Winqvist. Det är en av de många rasterna tog för att ge oss lite energi. Ragge Andersson rörde sin gryta. Blåbärshoppa som vanligt som mellanmål. Marta han bred en macka. Janne Saling, han hushållar ordentligt med sitt pulver. Han är, vet inte hur mycket han ska ta där, men även den sista snutten där åker i koppen. Sen är vi då framme nere i Neddalen. Termometern visar på nästan 10 grader, så att det är en skaplig temperatur för att vara uppe i fjällen. Det ska Lasse, kokkärl och muggar. Och Ragge, han tar sig en dust med tjuren på gården. Han var inte helt ofarlig, den här ungtjuren. Så Ragge, han fick verkligen hålla sig undan. För att inte bli ordentligt stångad. Och det är ingen större fara med han inte hade några horn.
Det var en beskedligare djurförragge. Han var mer intresserad av gräset, den här hästen. Så nu har vi lämnat Nedalen och nästa mål blir Stor-Erikvoll. Också det på norska sidan. Små vattendrag kunde man fiffigt dra sig över med hjälp av en båt. Jannes Waling och Tove Winqvist. Och Janne Söderberg har fått sällskapet av en trollslända. För en gångs skull så mötte vi några turister. 20 vyer. Här går vi över en dammporta och lastade i båten för att förflytta oss cirka 4 kilometer. Det är på Essansjön som båtfärden företas. Alla tog båten utom Marte. Han ville inte åka båt utan han gick runt de här 4 kilometerna upp till Stor-Erikvoll. Härliga vyer, en hel del snö på fjällen. Och uppe vid Stor-Erikvoll är en hel del turister som finns på plats. Nästa etapp, här går vi över Enan och ska då avslutar vi Stenstadstugorna via Blåhammaren den här dagen. Det var en etapp på 27 kilometer den dagen. Här är hela gänget. Ragge Andersson, Torbjörn Winqvist, Hasse Dahlstedt och Janne Söderberg. Anders Gärderud. Nu är vi framme då i Våledalen. Janne Svaling. Och Lasse Dahlstedt. Vi hade räknat med ett riktigt skrovmål då när vi kom fram. Men vi missade middagen med en timme. Och var uthungrade. Fick vänta då ytterligare en timme. Många av oss åt så pass mycket så att vi inte ens kunde gå upp dagen efter. Veckan efter sen var det träningsläger vid runt Våledalen. Här ligger vi då på väg upp emot Otfjället och solar. Och även tar oss en naturlig dusch i bäcken som kommer uppifrån Otfjället. Här är Hasse Dahlstedt som svalkar sig. Här är Olanders